Men nu är det så. Mats Paulsson och Alexander Rybak. Och det hela började med ett brev som Mats skrev till Alexander. Jag satt och tittade på YouTube när Alexander sjöng Visar vid en sängar, och jag blev alldeles hänförd. Och precis då så säger Marianne, på min fru då, på Nederbotten, och skrev: kom och titta på Eurovision Contest. Jag bryr mig inte om det, så jag tittar på en kille här som spelar Vindens sängar med fiol och så här. Så, ja, men det är han som vinner. Och då skickar jag genast ett mejl till Alexander. Jag slår upp Eniro, norska Eniro, och fick ju upp din adress, ja. Så skickade jag direkt en hälsning, och hur glad jag var för det. Och sen så fick du väl en massa låtar så småningom. Ja. Men efter din vinst där, Alexander, i Eurovisionen, så måste det ju varit massor som drog och slet till dig och ville samarbeta. Ja, ja, många kräfter och många som ville pröva att styra mig. Mm. Ja, heter det på svensk. Mm. Och jag prövde att finna mig själv mitt uppe i det. Mm. Och jag älskar ju att göra popmusik. Men någon gång så må man gå lite djupare till botten. Vad har Mats Paulsson som du behöver? Han har kärlek för de små tingene. Att det fladdrar till en tyllgardin och att det är grodor som hoppar i bäck och damm. Det bafflar i en gardin, så han heter på norsk, va? Ja, nästan. Bafflar, ja. Det är kul. Men nu, ja, och det skiljer ganska mycket i ålder mellan er. Gör det? Ja, är det det? Jag vet inte. lite grann bara. Men vad betyder det, tror ni? Alltså, du har ju en lång karriär. Det var 45 år sedan du skrev Visa vid vindens ängar. Och då var du inte ens påtänkt, Alexander. Nej, jag var kanske påtänkt. Men jag ser på Mats som min storebror. Ja. Det är helt underbart. Mm. Och det är så fantastiskt, alltså, du vet, för vi sångare, att idag, va, att kunna välkomna en norsk-svensk visångare, va? Han utnämner han till den svenske norske visångaren där, okay, Alexander. Och det att det är en människa att få samarbeta med en som är världsartist och som är övermusikalisk, för det, Alexander. Jag är ju mer än lycklig över detta, som du förstår. Det är någonting, alltså, att vara glad för. Och då har jag någon ord, inte sant, igen. När en legend säger sånt till mig. Mm. Det är väldigt bra. Mm. Och så blev jag så förvånad över att Mats är så jordnär, att han är så down to earth, inte sant? Icke någon diva. Det var, Men du känns också ganska jordnära. Ja, men jag är bara trött. Jag måste faktiskt berätta, när jag kom in här i studion, eller när jag skulle möta er i kaféet utanför och skulle bjuda in er i studion, då sitter det två personer och sover i kaféet, lutade över borden, och jag tänkte, okej, detta är mina killar som jag ska intervjua nu, men det går ju bra, jag tycker att ni är vakna. Liksom. Och ikväll så ska ni stå på scen, då är det premiär för Allsång med Lotta i TV4. Oh yes. Och då gör ni en låt tillsammans som ni båda har skrivit på något sätt. Ja, det på alla sätt. Alltså, ja, på alla. Resan till dig, den gör Alexander själv, och jag är i bakgrunden och skriver text, och han gör musik och sjunger den. Och sen ska vi göra tillsammans Barfota visan och Visa vindens ängar tillsammans. Yes. Men denna är alltså Resan till dig, när Alexander gör det, bara. Där du gillar detta, jag Mats. Gillar, om jag gör. Jag har aldrig gjort några texter till någon annan, men så kom Alexander och så då sa att nu är det dags, nu. Nu jobbar vi. Jag gör det. Tack för att ni kom hit, Alexander Rybak och Mats Paulsson. Hej då. Tack. Hej. Det är lätt att prata med dig. Tack.